guys, welcome to Rookaput Prankvation. Yeah. Today we're gonna prank. just a prank, bro. Hey, what the fuck? What the fuck? What the fuck? Ja, och ni undrar så har vi suttit och kollat på inte pranks utan någon som dissar alla pranks. Ja, det är bra. Gå inte på alla pranks ni säger. Alltså, tro inte på det direkt. Så för att 90% är fake. Ja, då. Ja, nej men det var det. Vi det blir en liten paus när vi har varit och ätit och grejer. Men vi fortsätter där vi var sist. Jag var ute och högg wood ju. Fick lite av en stack precis. Just det, du skulle ha lite wood va? Jag bara inte. Nej, jag behövs faktiskt inte. Ja. Det var rätt mycket alltså. Nej, okej. Nej, jag har några extra över som du bara... Jag behöver inte wood. Just a prank, bro. It's a prank, bro. Yeah! Den introlåten. Yeah. Nej, jag har gjort, håller på att göra de jävla farming-grejerna. Yes. Joink! Bara kom på vad jag ska ha nu också. Jag vet inte. Jag hade velat göra den windmillen direkt. Du vet en improved med vitt grejs på. Ja. Men då bara vi odla massa. Vad heter det? Hemp. Ja. Jag vet inte om man ska göra den första. Eller om man ska direkt satsa på den. Visst, vi kommer ju. Eller så kan man ju göra en impro eller vad fan du heter den första. Och ska vi odla en massa hemp ju. Exakt. Och så bara uppgradera med tiden. Ska vi kunna se. Ja men ja. Vi gör så, ska vi sätta water wheel oss ju. Ja. Yes. Yes indeed. Och så fixar farmen och bygger här hempet åt oss under tiden. Yes, sir. Get out. Sir, yes, sir! Jag har fått på huvudet nu. Nej, fan. Nej, jag ska försöka inte. Nina är inte här. Nina är på. Nej. Nej. Making my phone. Jag säger då. Goddammit, nej jag är så obsidian, jag har glömt sätta wood på min sida. Ja. Det är väl inte den finaste windmillen nu. Ja. Det duger. Du måste nigga till mig. Ja. Alltså vi är ju startar konversationer och det. Alltså, när vi är off-camps kan det vara om allt möjligt. Vi kan snacka och vi ska ha en egen ö och hur länge som helst. Och... sen kommer vi in här och lalla. Ja! Det är din official design. The official silence breaker. Så ja. Nu ska jag faktiskt göra windmillen. Ja, de har gjort det. Nej. Just det, detta har vi stått igång här. Vi har gått in och servat igång. Yeah. Det är klara hela ö. Ja. Good. Cold coke är en stack där. Coke. Kokain! Och just det, den här fylldes också ju... vad heter den? Whitestonen. För er som inte riktigt, jag vet inte om vi har berättat innan, men... den är tom och den fylls på när det är fullmåne. Och det gör så att typ... när du egentligen dör så... alltså, du får typ tillbaka ditt liv direkt så att du inte dör. Nej.
Så det är, vad fan, windmillen är. Oh, fullmåne ute, eller? Är det? Eller bara min, nej, det är bara mina, för den insignien bör lysa. Oj. Ja, nu, vad är lätt jobb det? Ja, jag var ju till timmar, jag stängde av regnet innan. När vi kollade på videon, för jag hörde bara... Det här. Jävla skit. Nej. Jag behöver mer hose. Hose? Loads of hose. Knickar hela crafting sales här borta. Bruh. It's a prank, bro, it's a prank. It's a prank, bro. Just a prank. No clothes family day. Så jävla du. Let's make shit up. Dot com. Ni som tittar, har ni aldrig hört det? Vad fan, har ni hört att det är inga kläder och familjedag? Hallå. 2016 nu, har ni inte hört det? Nej, fy fan alltså. Just a prank, bro. Just a prank. Jag vill gå fram till någon och slå honom i ansiktet. Just a prank, bro. Chill out, man. Känns som en jolig video. You wanna fucking die? Yeah. You wanna fucking die? It's a prank. What do you do, man? It's a prank, bro. Visst, alltså din kanal, den jävla korkade jävla invasion. Alla sådana jävla pranks och kanaler är så jävla lame. Och mjölka skit med dem. Nej, det är de som faktiskt gör pranks. Alltså, pranks. Ja. Det de gör är inte pranks, typ. Nej. En prank är när man, ja, men om man ska förklara, men, ja. I see where you're going with it. Gå ut och försöka få kyssar eller typ gå ut och slå någon eller sno deras grejer och säga att det är, ja, det blir bara förklaring. Det är inte ett prank. Nope. Fuck no. Fan. Så okej, okay, jag har gjort den. Emil. It's a prank, bro! Vad fan? It's a prank, bro! Det är du mycket skadad för jag inte tänkt på det. Jaha, nej, det tror jag är ett och ett halvt hjärta. Bra. Bra. Jag har sagt, sätt upp windmillen här, sen kan vi gå igenom det och sätta ut för dem som inte vet. Mm. Har du sett den, jag tror det är också som parodi på sådana pranks. Jag typ går fram och slår sådana hans bil och typ skär sådana hans matkassa och sånt. Ja. Yeah. Så bara, what the fuck, dude? But just a prank, bro! Oh, okej! Okay. Jag typ parodi eller vad fan det är, yeah. Så jag får det. Skitbra. Och så fan helt så vatten på dem, vad fan det är så. Yeah. Just a prank, bro! Se. Nice, nu börjar det likna något här, fan. Vi har faktiskt gjort någonting. Oh, fuck yeah. Okej, nej men då kan vi gå igen lite snabbt här nu då. Yes, sir. Här ser ni hur man placerar dörr då. Ni måste trycka ner högerklick då här för att sätta ut en dörr som senare blir gräs. Ja. Nej, men man gör så här. Man gör en form så som alla andra. Så alltså, man gör en vanlig form. Typ. Yes. Har du bucket på? Nej, jag hade bucket. Yes, jag har två. Jag hade en. I don't want your filthy bucket. Oj. Oj, räcker vi. Nu är vi tillsammans typ sitt brev med varandra. Så, ja, så har man då sån här. Crop farmer. Eller crop farm heter den. Yes. Då kan vi sätta ner den yes. På denna här. Som vi kan säga, då ska du ha på den sen. Det står exakt så här, så som jag står, så bara sätt ner den där, typ, rakt på där, eller ja, så. Så, yes. Ja, och sen lägger man då in resources här. Det räcker om man fyller farmen en gång, typ, innan man får tillbaks såna season nu. Yes. Så det är bara till göra det fullt ut en gång, och sen, ja, sen är det bra. Yes, och den här sätter vi då power till. På yeah. De här, som jag faktiskt inte har gjort det för ett tag jag gör. Jag har inte ens gjort några sådana kablar, fan nej. Det kan jag göra någon slänga in mig. Jag tror man kan lägga in bone meal för om man ska få det till att göra det fortare.
Det känns mer som en waste of bone min. Ja, det är så för vi får se kanske i framtiden vi kan. Det är så för om man i framtiden vi gör så vi får bone meal liksom på ett sätt, för annars blir det ju. Ja. Yeah. Det får vi göra en spawn trap och sånt. Alltså. Yeah. Jag vet, vi kan gå och hitta på något sånt så. Ska yeah. Vi cykla i. Yes, sorry. Clay, just det. Eller vi hade, visst fan, ja där jag har den clay, jag tänkte väl. Jag slog mig precis, vi tog det från avsnitt 1. Eller 2 eller vad fan. Är det för sådana här basic connectors? Yes. Wow, chill out man, just break. It's a prank bro, it's a prank. I'm gonna fucking die. You wanna fucking die? Bro, just a prank bro. Bruh. Fan, är det wire? De är ja, wire heter det. Elektro wire. Wire? Har vi silver? Wire? Fan, måste vi ha silver? Tre silver. Jävlar. Det räcker nu. Får jag skaffa en jävla digital miner. Oh yeah, det... What the fuck? Jag tänkte väl... Strömsvann. Nej, för... Jag undrar att jag bara var elektrum av guld och silver. Yeah. Yeah, bro. It's prank. It's just a recipe, man. Just a recipe. God. Silence has become very stuff. Yeah. Vad fan, vad heter det? Heter de post? Ja, det gör de. Might be. Det var tydligen stone bricks. Du är väl smooth som vet du vad där är, tyckte jag. Jag har inte detta knycket. Jag har detta knycket. Melker! Nej! Pumpa hoppa, pumpa. Yeah. Some of you might know. Most probably not. Indeed. Det är elektrumet klar. And it's not. Kom igen, silver, kom igen. It's not. It's not. And the lip, snö. Fan, jag är ju jättemycket pappa om du började. And a long time ago. Fan, kommer man upp i tåret? Vad är det meningen? Ja, just det, ju. Jag ska sitta, eller ja. Med typ en gång jag ska sätta wire, men... Ja. Yeah. Vad du sa, det är när jag ska göra några ladders. Sådär. Tål borde väl räcka. Jag gillar det, så det får vi inte ha några problem med mobstrikt. Nej, det är bara någon sån dulla hand och lite sån skit som har kommit där. Men vi är rätt så säkra runt det här eller berget som är där. Sen har vi här, kolla. Jag vet inte om du såg det. Fan, man gick här på något avsnitt, men... Vi har typ en liten secret passway här bakom. Ja, yeah. Åh, kul. Nej, fan vad kul. Fan, är det bak? Okej, okay, var inte särskilt. Mm. Vad är snö om vi bara sen då? Ja, det mår ju nu. Är det en creeper där borta? Har du? Där borta. Det är gröna, så ändå det är gröna. Det här är ju... Ja, det är en blomma. Det är... Ja. Är det lite... När man inte zoomar in på det, jag har lagt ner upp till fan så jag kan zooma in. Ja. Om man inte gjorde det så ser det fan ut som. Men det var en sån tal... typ lime eller vad fan heter lime. Botaniablomma. Ja. Vad gör det här jävla saltblocket? Ingen. Det är från en jävla mekanism som är maskin och grejer, så jag fattar inte vad det är salt. Krydda. Ja, men... Vad fan man använder det till. Det är då också de här linjerna runt om. Ja. Okej. Okay. Ska vi se. Vi ska sätta upp staket runt så typ inte någon går på det hela. Ja. Elektrovive. Fan, så la jag av sticksen här inne. Fan, jag diggar vårt
område där på huset. Det är rätt nice faktiskt. Vi står så jävla random film locations också. Vadå? Eller... Ja, men liksom vi bara sprang denna gången, bara sprang runt och leta och hitta när det tar vi. Det blev bra. Och jag då spelar bra. Jo, då när vi körde det seriöst sist liksom, vi ska invadera vars slott om vi ska bli brevarna. Ja, men det gick ganska snabbt. Ja, men först den världen med slotten. Det var väl först vi skulle väl bara, vi sprang väl så, var ska du bo? Och sen hittade vi väl de två och bara liksom, perfekt tar vi varandra sån. Nej, ja, precis. Det är ju en blöjse. Men vad fan, alltså brukar man göra så när man spelar, man bara typ springer tills man hittar det spot liksom. Ja. Man kan bygga vad som helst, men man hittar alltid ett särskilt ställe man fastnar med. Yes, sir. Bara mer dyrt. Nej, fan, det är fel. Dyrt har vi i alla fall. Yes. Det är där. Oh, detta tänkte jag inte göra på. Fast det gör inget, jag behöver inte ha lädersnör. Nej. Du kan ju sätta en stolpe också i mitten av formen om du vill. Yes, ja, jag har faktiskt gjort sån. Men här inne i, jag har... Det är bara ett block brett här uppe. Så jag kan inte ha lädern och wire som går ner. Men jag kom på det gör inget. Man behöver inte klättra upp där med. Så länge jag har en wire ner här så ska det ju gå. Yes. Boink, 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 boink. Snygga till lite. Snygga till. Ja. Det går ju inte. Visst. Så. Se. Detta borde funka. Där. Ja. Så. En ut här. Jag vet inte, så det... Ja, det har jag fan, ska jag bara... Frågan är om jag har wires eller räcker till dem. Ja. Vad ska jag göra med? Men vi hade inget silver så jag måste kunna skaffa någon orb och så fan. Yes. Men jag kan ju sitta en... Jag har gjort en stolpe. Alltså? Kan man kan sitta här någonstans. Och den kommer ut perfekt här. Sätt den där. Det gör väl inget jag har den där? Nej, fan. Det gör jag bra. Och för som du vet, ni måste ha en sån här hammer så högerklickar man bara liksom så här, om man vill ha ut de extra pelarna. Och så har vi märkt att de fungerar som läder också. Man kan inte klättra upp på dem. Nej. Very, very nice. Oj, jag röker ägg. Det är bara för... You son of a bitch! Oj, så det. Sen är det bara... Det är väl bara att sätta dem på och så? Ja. Oj, den har blivit inget då. Sätta någon sån steer där som att röka hoppa ner på. Ja. Jag tror jag gör fler såna... Han ser nog bara konstigt ut. Yes. Nå, slår jag av där inne. Där, så det. Just a prank, bro. Prank, it's prank. Den, så det. Sätter en. Need more stairs. Stairs, I need more... Fins, ja. Yeah. Minecraft, global offense. Yeah. Vi fick en kommentar nu precis innan faktiskt. Är det? Om vi frågar om vi spelar CS.
filma det. I guess that answer it. Det är väl inte direkt något. Jag har svarat till en och sån som skrev det, så du vet. Långt innan detta klippet är ute. Yes. Att... Emil har så hardcore show, det sägs ganska mycket. Yes, men... Och jag... Ja. Jag kommer upp någon rank och man kan inte helst spela, men... Yes, nej. Det är en jävla global elite, så nu ska jag ta på det där. Nej, You go. Aj, jag är så glömt nu, alltså. Nej, ja, jag skrev att alltså just nu vet vi inte, ingen av oss direkt spelar CS, alltså. Nej. Alltså direkt sugna så jag kanske, men jag skrev ändå att man vet aldrig framtiden, alltså att det kan komma någonting, men mest roligt för att sålt nu så kommer det väl inte något, för ingen av oss direkt. Ja, du kom det. Längre i alla fall. Ja, vi gick in där för att trolla lite, men... Nej, alltså nej, jag vill... Vi trollar inte, vi säger oss. Fan, jag bara blir kamera. Du har inget silver. Jag kommer inte. Du behöver silver. Du har inget på dig? Nope. Hello? Nej, sorry. Get that. Ingen grej är att se om vi hittar snabbt. Yes. Får mig såla ner i... ravin. Lavin-ravin. Du kan sätta upp, fortsätta. Sätta upp lite ljusare, för fan, lurkt det. Hur mycket behövde du? Det är inte så mycket, kan man... Ta typ... I alla fall minst 6. Eller tin. Ja, det är rätt långt ner också. Silver ore. Där, ja. Där läggs det. Yes, jag är god har vi. Ska vi se, jag kan göra lite stairs här slinge. När man sätter ett sånt här crafting table här bredvid Toolforge, känns för att det är typ en pickaxe i dig. Eller? Jag vet inte om det betyder att man kan använda det typ så, som ett modifier eller vad det gör. Det är, detta här crafting table, det är ju egentligen ditt tinkers, men... Nä. Klara allt här lite. Fan, det kändes som jag fick FPS-drop. Stäng av Steam. Vad då? FPS-drop. Stäng av Steam ifall det är det som gjorde. Ja. Ja, det kanske det var. Ja. Alltså jag har satt traps för att locka 60, så jag ligger vid 60. Men det känns ändå som skärmen hackar lite. Det kan vara spelet också, eller servern. Efter vad smooth det som säger. Alltså det började hacka lite innan, men sen blev det jättesmooth precis nu. Det känns som att det började igen. Ja. Ska vi säga, jag bara var... Hade velat ha en tiffins post. Där kan man. Yeah! Yeah, bruh! It's a prank, it's a prank. Just a prank, bruh! Fan, bra, det blir symmetriskt också. Yeah. Sen börjar jag bara silver ta den. Är de här uppe och är det här borta? Är det en som är uppe och planterar? Jag hittar 48 silver. Nice. Yeah. Kan hämta. Ska vi lägga in i den eller smälter ut? Yes, kan du göra. Ja. Mm-hmm. 6 guld har också satt lite av, det börjar lykta. Yes. Det var avstängda. Office.
Om du blandar med... Ja, yeah, det är det jag vill ha. I alla fall lite av det. Det är inte mycket. Det kommer, vi kommer ha silver och som jag behöver och elektrum. Yes. Vi så håller på harvesten eller något sådär. Yes, den till höger så jag var uppe. Ja. Yeah. Ja, det är bara att vänta tills vi får tillräckligt med seeds så vi kan... Yes. Börja rulla big time. Man borde kunna rulla hemp, tycker man. Med dessa. Ja, yeah, har vi inte någon hempseed? Jag tror nästan vi har någon. Jag kan kolla. Det är ju inte så jäkla mycket, men tills det ser om det går att plantera någon. Ja. Jag har ett frö. Yes. Fan är du? Jag är bakom dig. Ja, fan är du med en låda liksom, ser jag inte dig. Spöke. Det tycker jag som borde gå. Yeah! Woo! Det gör fan. Yeah, yeah, yeah. Då kan vi ha dessa två sections här, kan vi ha him. Yes. Kan vi ha... Ja. Stuff. Oj, nej. Nej, så var de avstäng eller igång ändå så de tog ut guldet innan det blandade sig. Det här, de smälte nej. Guldet in. Jag hade för mig, de bara... Vad heter det? Är de av nu? Nu är de av, ja. Nu när de står att de är on så är din av där bak, redstone. Ja. Man blir inte fuckad. Fuckad, wow! Nej, nu ska vi... Call it ett avsnitt så. Yes. Nice, nice. Gilla, kommentera, prenumerera och dela right, klippet. Rate, comment, and subscribe and share this clip. Goodbye. Bye.